Boppen, det är jag. Boppen kallar de mig här på skolan och i flesta sammanhang. Det är smeknamnet jag fick under mina tidiga år som musiker. Sen har det levt kvar. Så Boppen får jag heta. Varje år under de år som Funkis har funnits så har de arrangerat en egen musikfestival på våren. Och den har ägt rum här. Då har de dels med, men det finns ju mycket musikanter på skolan. Funkis själva spelar och sjunger. Vi har ju fiolkursen, viskursen som är med och sjunger. Så bjuder vi in, de har bjudit in musiker utifrån, lokala musiker som har uppträtt här, haft musikfestival på olika teman. Dalahästarna där, de är en rest av Dala-temat som vi hade. Då blir det ju bara låta från Dalarna. Hukton och feeling och ta mig hem till Vansbro. Den vägen. Ja, jag tycker han är en bra kompis. Det är han. Tycker jag. Han är jättebra tycker jag. Det brukar vara lite roligt. Ibland. Ja, det vill jag. Han är duktig spelare. Gitarr. Plan också. Sjunger han också. Han brukar spela olika ställen uppe på Lindvallen, Arterski, på vintern. Han är duktig. Han är duktig att hjälpa oss i gympan ibland. Vad tycker du är roligast att göra när du går i skolan? Ja, spana på tjejer. Det är ju någon sån här digital kontakt. Jag har aldrig lyckats fatta hur de fungerar. Jag kan inte släck. Nej men! Aj. Ja, jag får lysa. Jag heter Andreas Hedlund och jobbar som lärare på Malungs folkhögskola. Mestadels så jobbar jag med en kurs som vi kallar för Funkiskursen. Och det är en härlig blandning av killar och tjejer i olika åldrar och som allihopa har små funktionsvariationer. Jätteroligt jobb, ska jag säga. Fantastiskt. Just idag så har de haft eget arbete när de jobbar med något som de själva har valt, som de vill lära sig mer om, bli bättre på, utvecklas inom. Att själen mår bättre. Vad är själen för något? Inne i kroppen. Är det kroppen då? Inne i kroppen? Är det själen? Ja. Vad gör den där då? Räkna kalorier. En av killarna till exempel, han vill jättegärna ta traktorkort. Så då har han suttit och jobbat med, försökt lära sig vägmärken. Ett par av de andra killarna håller på med bokstäver. En kille håller på med recept som han sätter ihop. Recept för utomhusbruk. Andra dagar kan vi ha gympa eller musik. Look at me now. Will I ever learn? I don't know how. But I suddenly lya och töja i skinnar. Ring och det är gnugga och gnugga över knät. Natten är med. Det roligaste är att få vara i den här gruppen. För de är så härligt spontana och kärleksfulla och positiva. Och alltid är de här. Andra kurser, där kan du ju svikta i närvaron ibland, men de här är alltid på plats när de är friska. Och de ger väldigt mycket kärlek, tydliga. De är inte svåra att läsa av. Är de glada så då skrattar de, är de ledsna så gråter de. De är som vi alla borde vara kan man väl säga. De visar hur de känner sig. De förställer sig aldrig eller har någon fasad. Busar du med mig nu? Ja! Bus Dennis! Unibo! Skynda på? Ja, ska skynda på. Nu har du hittat G. Men titta lite mer i den här rutan här. Finns det inte mer G någonstans där heller? Där har du ett Janne också. Jättebra. Men det här är Lützen och så är det Gustav den andra av dem. För det så? Ja. Och det kan du allting om nu? Ja. Det är helt enastående. Kan man laga allt det här utomhus, tänker du? Ja. Tänk så gott det måste smaka i skogen, tänker jag. Vilka är det du har gjort där då? Det är fem sidor. Ja.
Då kommer ingen att gå hungrig i alla fall för dem. Ja, jag tycker att det känns väldigt meningsfullt att få jobba med de här och se dem utvecklas, men också skapa ett meningsfullt sammanhang kan man väl säga för dem. Där de kan få ut någonting av dagarna och samtidigt lära sig någonting. Alltså, jag lär mig hur mycket som helst av det här gänget. Bland annat det som jag sa. Jag behöver bli mycket mer spontan och visa hur jag känner också. Jag vet inte, jag inbillar mig att många av oss är upplärda att man ska ha sin professionella fasad eller man ska ha ett visst vis när man är på jobbet och man ska inte visa så mycket känslor. Men jag försöker lära mig att bli precis tvärtom. Och det kan jag lära mig mycket av i det här gänget. Absolut.